Jag måste bara kolla lite bara vad Hasse P gör nu. Han sitter exakt as we speak, när vi pratar, så simultanöversatt jag det här. Då sitter han och ser på det här programmet på Resmilans äldreboende i Västerås. Tillsammans med sin ljuvliga hustru Lotta. Ja, precis. Och han har drabbats av en del motgångar och sjukdomar. Men han är, vi kallar honom för kackelackan, för att han kommer förmodligen, även om han är lite till åren, att överleva oss alla. För det finns ingenting som rår på honom. Vi älskar Hasse, och Hasse, det finns lite av ganska många människor i Hasse. Men det som kanske skiljer Hasse från andra är att han står för det till 100%. Han säger hela tiden har varit så här: få nu med skiten också, att jag har varit en pajas. Ja, för, så att han har ju, för han har ju självinsikt också, men han drar ju ofta i boken. Han lämnar städer, han lämnar skeenden, och han tar ju inte så mycket konflikter. Nej, han har ju varit förlovad 12 gånger och gift 4 gånger. Han har väl kanske några konkurser bakom sig, så att säga. Det han gjorde under sin mer aktiva period, nu är han ju lite mer stationär, var ju att han bodde i en stad i Västmanland, träffade förmodligen en fru. Sen var det alltid kvinnorna som förlovade sig med honom, så att säga. De frågade alltid honom om ska vi gifta oss, hävdar Hasse. Och sen så började han väl starta någon business, och sen kanske han fick lite problem, och då drog han vidare till en annan stad. Så han har ju bott runt där i Enköping, han var till och med uppe i Uppsala, jag tror han har varit i Sala och sådär. Och sen hamnade han i Köping. Han är som Circus Brasiliac som åker runt egentligen, fast med lite längre stopp. Eller en slags Vasco da Gama, ja, i Västra Mälardalen. Ja. Men jag tänkte på det också, hur konflikterade ni? Mycket. Fruktansvärt. Alltså. Ja, fruktansvärt. Så när vi bad Hasse att läsa igenom boken innan den skulle gå till tryck, så fanns det ju en stor del i oss som tänkte, tänk om han sätter stopp för det här nu. Då har vi ändå jobbat med det här helt förgäves. Vi har haft historien med oss ett par år. Men det är också intressant med det här med konflikträdsla, för det angränsar också nästan till någon slags självgodhet eller sådär. För man pratar liksom, det kan nästan vara innan vi kommer hit. Ska vi undra vad hon tycker om oss? Ska vi någon ska vara rädda? Har vi sagt något dumt? Alltså, vi... Ni ändå funderar över, ja, det. Men alla tror att ni är så självsäkra och så här tuffa. Ska, och... Vi ska tala om en sak, att det är recensionsdag för den här. Jag vet inte vilka tidningar som bryr sig om sånt. Men imorgon så är vi lite skraja för att vi ska mötas av ett unisont nedsablande i pressen. I den mån den recenseras. Det kan också vara så att den bemöts med total tystnad. Det är ju ännu värre. Men det är klart att det vore supertrist om folk säger skomakare, bliv vera tramslästar. För vi tycker vi har haft så kul med det här. Det är lite problematiskt det där, för det är ju fan, det händer så mycket i världen som är så mycket viktigare än att en bok släpps, givetvis. Men ändå så lever man i den här bubblan så intensivt, speciellt nu när man åker runt och träffar massa folk och pratar om den här boken, så att det blir liksom en besatthet. Som tur var så är vi nu i en hermetiskt tillsluten liksom hyreskåda, så det är bara, det är inga andra som hör vad vi pratar om än oss själva. Våra fruar slipper höra detta. Våra fruar är ytterst trötta på oss i samband med detta, men vi är innan det här så var det På spåret. Vi spelar precis inne På spåret, och då pratar man om det några veckor. Ja. Så att... Nu får ni ta revansch. Kanske vinna. Vi pratar inte om det. Du, jag vet att du, Filip, har sagt att utan Fredrik skulle du vara som en Peter Jihde. Ja, det där lever jag med. Peter Jihde som sitter och tittar ikväll. Nej, det vet jag inte. Ja, men jag tror att det är så. Alltså, vi är nog ganska lika ambitiösa. Men ambition räcker inte om man... Man kan ju vara ambition men inte få saker och ting gjorda. Fredrik, framförallt i början, nu tror jag har blivit lite bättre på det. Men Fredrik är liksom, ja, men nu måste vi ju göra det här i så fall. Hur kommer Peter Jihde in i det här, menar du? Ja, jag vet inte. Det jag menar är att det har blivit mycket mer spännande och mycket fler grejer jag sysslar med nu. Alltså, det är jobbigt att sätta sig ner och skriva en bok. Det är inte riktigt lika jobbigt att gå in och leda Idol, så att men säga. Men du då, Fredrik? Vem skulle du ha varit utan Filip? Ja, KTH-are tror jag. Och det hade nog kunnat varit nog så trevligt. Jag, faktiskt... Det hade inte varit lika kul. Nej, det vore ju hemskt. Du hade ju varit en blek figur. Ja, det hade jag nog. Jag tror att Filip har säkert livat upp mig på många sätt. Jag tror att jag hade stått i ett labb någonstans. Ni livar ju upp mig jättemycket. Vad så att jag ska, jag ska trotsa min nervositet nu och hylla er. Därför att ni sjunger ju ofta för folk. Mm. Ja. Ni sjunger för statsministern, ni sjunger för Göran, ni sjunger för Victoria Silverstedt. Mm. Jag har ju inte sjungit sedan jag var 9 på att spela gitarr. Oh. Men eftersom ni liksom väcker sån här känsla i mig att jag kan erövra världen, ja, så känns det när jag börjar spela gitarr. Så kör jag nu min första låt som jag lärde mig på gitarr för er. Ja. Till er ära. Ja, okay. Och jag har armsvett jättemycket nu. Men nu kör jag. Hej på er, lek med mig, killa mig på magen. Vill ni det ska ni se, vi får kul om dagen. Tack för mig! Anja! Vi bugar! Tack för att ni kom! Ja, du är stort tack! Ja, tack själv! Supertrevligt, tack så jättemycket! Ta ni gitarren! Ja, för fan. För jag måste ju gå till Amanda, liksom. Ja, nu... Hon ska få en ny stil. Vad snygg hon har blivit, det kan jag säga. Eller hur? Ja. Vi ses! Ja, hej, hej! Oj, oj, oj. Hej Amanda. Hej. Nu kan du inte vara nervös längre när jag har gjort det där.